Hallå där gott folk, välkomna till en video. Idag står jag med Joppe, vi befinner oss på Skeppsholmen. För exakt ett år sedan, då var vi här också. Ja. Och vad gjorde vi då? Jo, vi träffade ju en typ av, han har väl lite blivit som en liten fadersfigur, en förebild, någon man ser upp till. Kanske nästan lite av någon typ av gud. Ja, jo, absolut. Och kapten också igen. Eller han var en kapten tror jag, men kapten Mat heter han. Så för ett år sedan så bjöd han oss på, det var vaganta burgare. Det var väldigt lyxigt. Extravaganta. Ja. Det var dryck också. Det var champagne och det var, vad hette det andra? Ja, men bolla och puri och ja, det var ju lite på pickalurven måste jag säga. Ja, det var man. Det var skitkul och vi har idag blivit inbjudna av kapten Mat igen att käka lite mat med han. Och jag är lite skraj för jag fick ett meddelande av han. Hej Samuel, jag vill bjuda dig och din vän på surströmming, hummer och kräfta. Kräfta och hummer låter ju skitgott. Det är gott ja. Surströmmingen, den känns läskig. Den känns jävligt läskig. Jag har luktat på surströmming en gång och det luktar för jävligt. Ja. Och jag vet inte riktigt hur man kan få det att bli gott. Men kaptenen kanske kan det. Ja, exakt. Och jag vet knappt vad det är förutom att det är fisk. Jag har fått ett meddelande med några koordinater. Vi jobbar koordinater, kolla här. Kapten. Jag har fått koordinater vi ska följa här nu. Men jag tror vi är väldigt nära, så jag tror vi bara ska följa vattnet här längs Skeppsholmen så kommer vi nå dit. Så välkommen hit, glöm inte att tumma upp där och subscribe om ni är nya så vandrar vi mot kaptenen. Det hänger någonting där borta. Ser ut som att han är här. Ja, han är här. Kaptenen. Ja, kaptenen är här alltså. Legenden. Ja, ska vi smyga fram? Ja, vi smyger fram. Ja, smyger fram. Hallå där! Skepp ohoj! Skepp ohoj! Joppe, ja, det är ju legenden! Tjena! Kul, alltså jag hoppades du skulle komma. Tack, han sa att de var på honom. Alltså du slutar aldrig få honom. Nej. Det är helt otroligt. Nej, men det här är ju alltså, jag älskar ju mat och kunna göra såna här grejer till framförallt såna här fina människor som ni också, som också älskar mat. Ja. Och kanske inte har ätit allt heller, ni hade ju inte såhär superkoll förra gången, det måste jag ju säga. Nej, vi är ju amatörer så det är... Ja, men vi är extrema amatörer som kan framstå som proffs ibland. Du är så jävla ödmjuk. Även har vi amatören som kom fyra i hamburgare sen förra året. Jo, men det är snart ett år sedan. Ja. Men ändå. Ja. Så att de är ödmjuka, det är fina killar. Så är det alltså. Ni är jävligt fötterna på jorden och hittar på mycket kul i kanalen och sådär. Ja, just det. Svävat väg till New York och allt vad. Ja, allt möjligt. Och ni var väl nere i Dubai? Också. Ja, Dubai där. Sen tog jag en roadtrip genom 8-9 länder där också och bilade igenom. Så det var kul. Men det gjorde väl du med? Du bilade väl? Ja, det var förra hösten gjorde jag det här. Och nu till vintern så var det en så jäkla magisk resa. Är det hemligt eller? Ja, det är super. Det är superhemligt. Det är superhemligt. Ja. Men det är kul att göra de här och komma iväg lite grann och göra någonting. Ja, gud ja. Den här åker med liksom vart den åker. Ja, det gör den faktiskt. Förra året så hade jag ju min gamla Moberg-cell som har hängt med. Den har ju slutat fungera. Den har slutat tillverka, så detta är min egen faktiskt. Nej! Ja. Så jag tog fram en helt egen modell. Jäklar. Till och med numrerad exemplar där. Detta är en svensk tillverkad. Men kolla här! Kom här! Åh jäklar! Ja, men verkligen. Är det något speciellt du letar efter när du liksom ska köpa en stekhäll? Eller man säger, det här måste finnas? Ja, alltså när jag började tog fram denna i vintras eller sen höst förra året. Det är ju liksom att jag vill ha det generösa måttet. Mm. För till saken skulle jag säga att Moberg-cellen har ju slutat säljas. Mm. Den finns inte längre då. Och då utvecklar jag min egen. Så jag utvecklar brännare så jag har tre ringar på den. Mm. Så att det är en större omfång på brännare. Jag kan använda hela den. Jag kan smasha burgare här. Ja, just det. Okej. Okay. Sen är de här generösa arbetsytorna också som ni ser. Eller man kan exponera godsaker på. Men okej, nu har jag en fråga här. Ja, när du sa eller skrev surströmming. Ja. Jag blev rädd. Ja. Jag har luktat på det en gång. Ja. Och det var inte trevligt. Titta här, de här skrämda pojkarna. Jag ska villigt erkänna, de två senaste åren så jag har gjort mer eller mindre seriösa avsnitt med surströmming. Men i år så ska jag lyfta det till en ny nivå för att ni älskar ju också Norrland. Alla dessa goda människor och allt som finns uppe i Norrland. Jag älskar Norrland. Och detta är ju en delikatess som kräver respekt.
Och därför så i år så kommer jag göra två avsnitt med surströmming. Jag har ett vett och etikett avsnitt med surströmming som vi har spelat in här. Och så kommer ni ungdomar. Hur ska man kunna väva in de här traditionerna på ett schysst sätt till ungdomen? Ja. Så att ni kan ta med er och relatera någonting med surströmming. Ja. Det har jag tänkt vi ska blanda idag. Vi ska göra två stycken hamburgare. Ja, det börjar med surströmming alltså. Dels så ska vi göra en västkustburgare. Okej. På kaptenens vis. Ja. En riktig West Coast burger. Ja, sen ska vi ha en Norrlands burgare från de djupaste skogarna uppe i Norrland. Vi kör igång direkt med lite mjukstart. Okej. På våran krättskiva. Och då tänkte jag, ostron, är det någonting ni äter? Jag har aldrig smakat, men jag vill jättegärna. Du vill smaka? Okej. Ja, en gång. Det var inte så länge sedan, men jag ska veta. Jag var lite dålig på att äta det liksom. Men du var ändå så att du smakade på det och kände så att det här är grejer. Kanske inte var favoriten liksom. Nej. Men det var intressant. Men jag är på lite ostron. Alltså innan vi börjar klippa dem så kör vi en flaska champagne. Självklart. Och då har vi naturligtvis dagen till ära en rosa champagne från Beaumonte Crayes. Alltså, jag skulle nog nästan vilja säga att det är min huschampagne. Ja, det är så. För att den är förtvivlat god och prisvärd. Ja. Sabrerade ni när vi gjorde sist? Var det någon av er som sabrerade? Nej, det vill jag inte minnas att jag gjort. Men vem har vi sabrerat idag? Ja, men... Har du gjort det förut? Har du gjort det? Kör du, Hoppe. Vadå? Jag kan inte. Nej, men då, vi gör det. Ja. Kolla här. Vi tar av grimman. Och det viktiga då när du tar av grimman, det är ju liksom att du inte siktar korken mot någon. För kommer den i ögat så blir det... Nej, det är inget bra. Och sen letar man efter limningen. De är limmade flaskorna, så man letar efter ett streck här någonstans. Aha. Och sen så tar du och låter bara det verktyget gå sakta mot halsens topp. Så att säga. Sakta alltså. Ja, sakta. Oj. Ja, det är så snyggt. Det är naturbegåvning. Det häller upp. Positivt överraskande. Jag har sett folk göra det på alla sociala medier och allt vad det är. Och de står där 30 gånger och försöker liksom. Han gjorde det på första. Ja. Och det kan jag säga, det gör man inte om man inte vet vad man gör. Det var kaptenen som sa det, inte jag. Här är ostron då. Ja. Vi står ju vid ett hav och då kastar vi naturligtvis ut det i havet. Jag har precis öppnat det. Jag frigör själva ostronet från det här lilla muskelfästet eller vad vi ska kalla det. Och så lägger vi den där sidan. Det här ska inte jag låta er göra för att man kan sticka in den där handen. Och då är det, jag har så här säkerhetshandskar på mig också. Ja, just det. Jag tar den där, pressar den neråt. Och så finns det här, innanför det här så finns det något muskelfäste som håller ihop själva ostronet. Det gäller att komma in där och så skär man upp lite grann på sidan sen. Nu ska det tilläggas att jag är ingen expert på det här, men jag tycker det är ganska så roligt att öppna ostronet. Ja. Och här ser ni att det är lite grejer runt omkring. Det kan vara lite knastrigt, det vill vi inte ha med. Nej. Det var en lång välkomst intro det här. Ja. Men det är liksom, det är lite som förspel, dra ut på det här så att man liksom verkligen... Precis, det blir ju desto bättre sen. Ja, exakt. Eller hur? Ja. Här är ju lite vatten och skal kvar. Nu håller du på. Nu överlever lite det. Ja, okej. Jag tänkte, Och sen ska den här bara slinka ner då, helt enkelt. Ja, ska den bara slinka ner. Ta 2-3 tuggor eller någonting och njut och känn kyssen från havet. Ja. Ja. Jag tyckte det var gott. Ja. Är det konstigt? Nej. Och så sköljer vi ganska snart efter med lite champagne. Ja, men det här var... Men inte så illa. Men frågan är ju utan citronen. Vad har hänt då? Nej, precis. Alltså... Det smakar inte jättemycket, om man ska vara ärlig. Det var ju konsistensen mest som... Är den kontroversiell, tycker du? Är den skum att få i sig den? Jag tycker inte det. Alltså, jag gillar ju bläckfisk, jag gillar musslor. Ja, du gillar slime. Du gillar slime liksom. Ja, men nej, slime och slime. Men jag gillar liksom... jag tyckte att även då... Jag fick ändå en köttig tugga. Ja. Ta gärna en varsin till där. Det var en jag inte fick upp där. Så om ni är riktigt modiga, kläm er en till. Ja, men jag kör den utan citron då. För att få lite mer sjökänsla. Ja, som ett experiment liksom. Ja, experiment här. Ja. Exakt. Ja, då kör jag här då. Ja, skål. Oh shit, vad salt. Det blev annorlunda, eller? Mm, okej. Det är mer salt, det är mer... Ja, det är knappt att få ner det. Ja, det är så. Det tyckte jag var okej utan... Alltså, det var
bättre med citron. Ja, men citron, det går absolut att käka utan. Det var tufft. Ja. Det var lite en utmaning. Nej, men jag tycker ni skötte det bra. Kanon alltså. Skålar ja. Vi på den. Skål. Skål på den, skål på den. Skål. Nu är vi igång faktiskt. Vi ska göra en västkustburgare. Och vi ska ju ha kräftskiva. Det är ju det centrala här. Vi ska ju ha en kräftskiva. Ja. Det jag tänkte, det är ni bra på att skala kräftor och sånt där? Det, för jag behöver lite hjälp här nu nämligen. Så okay. Vi kan ha en riktig skageröra till våran västkustburgare. Oh. Just det. Ja. Oh, vad trevligt. Ja, jäklar. Men det löser jag absolut. Ja. Nej, men vi men samarbetar. Då gör vi som så att... vi får olika här. Ja, här har vi lite havskräftor. Just det. Och medan ni skalar så är det slinker ner någon i munnen. Det är ju det kräftskiva är. Ja, så just det. Bara sitt skalar och sen bara, oops, där råkar det flyga ner någon. Så får vi se vad det kommer i den här skageröran som kan göra så. Ja. Så att, men vi skalar lite grann där. Ska jag visa er om ni inte kan? Ja, men kör lite hur det... Ja, kanske mest effektiva... Den där biten vet jag. Och sen tar jag en vanlig gaffel och så gör jag så. Ja. In med den. Och så vänder jag upp det så. Och så gör jag så. Ja, jäklar, det var effektivt. Och skala bort detta. Sen tar jag lite tag i den där bara. Och så är den klar. Ja, sen kan man göra de här riktigt fina människorna. De tar ju bort bajsträngen också. Nej, men den där ska man ju äta. Ja, men jag tycker det. Ja, det har lite larvassar. Nej, jag håller på att larma. Ja, så att någonting sånt. Ja. Nej, men vi kör igång här då. Och sen skicka ut i skål kan vi skicka ut i havet. Ja. Naturligtvis. Ja, nu är vi igång här då. Nu är vi. Körde i hand sådär. Klona eller till här liksom. Ja. Bara rensa på. Ja, vi kör. Rensa på. Vi kör. Och som sagt, är det som så att någon skulle åka in i munnen medan ni håller på det, så gör ni det. Det här med signalkräfter och sådär på kräftskiva och så, är det big no-no eller är det okej? Okay? På västkusten så är det mycket havskräftor på kräftskivor. Ja. Medan här uppe så är det egentligen bara insjökräftor. Jag äter nog gärna vanliga traditionella insjökräftor. Ja, det är så. Göra. Ja. För det är ju så sällan det är kräftskiva så att... Sen äter vi det så ofta ändå, året runt. Kör på dem också? Kör på bara. Kör på. Men här skulle du fortfarande säga samma metod? Samma metod, ja. Med kniven? Ja. Jag kan säga, jag spelade in ett avsnitt igår då. Det pratade vi vett och etikett då. Det här kan jag säga, grabbar, att i klona, de här måste man skala också. Jag frågade precis Joppe om jag skulle skicka ut dem där i sjön. Ja, och då sa han... Vad sa han då? Nej, för fan, det där är ju klona. De behöver jag. Ja. Där, ja. Peta varenda lite klo, det tar ju hela dagen om vi skulle göra det. Ja. Eller hur? Ja, nej, men det, så är det ju. Mycket skrik för lite ull, så bonden som slaktar grisen, eller hur? Ja. Det är mitt problem med kräftskiva, att jag är ju en man med aptit. Ja. Jag gillar att äta. Jag gillar att äta mycket och jag äter snabbt. Det passar inte riktigt med kräftskiva. Det är väldigt mycket pill för väldigt lite mat. Ja. Så att jag sitter gärna i, liksom, jag kan sitta en och en halv timme och skala. Mm. Och sen har jag min tallrik liksom. Mm. Och så äter du upp det på 5 minuter. Ja. Exakt. Och sen går du därifrån. Ja. Ja. Och det vi gör här nu, det är alltså en skagenröra fast på riktigt. Där vi blandar i mycket gott. Ja, det här är inget färdigt. Jag är så glad att du säger det. Nej, men det är viktigt. Sen tänker jag att vi ska ha i lite hummer också. Hummen ska in. Får man torka händerna på handduken här? Där har ni den, handduken. Ja. Sen har vi vatten här. Och det är ju det, på lite finare kräftskivor då. Så finns det ju alltid en liten skål med vatten. Och med lite citron i, där ni kan doppa tassarna i. Ja, kul. Okay. Just det. Det här brukar vi göra. Ja. Illa, va? Ja, det brukar det här. Eller är det våtservetter med syntetisk citronsmak i? Ja, men det låter något som vi... Det låter mer likt oss. Ja. Det är fortfarande helt... Alltså, det var inte helt otroligt. Ja, nej, men alltså, det är absolut. Absolut. Om du har sett... Alltså, första gången. Du har sett klipsa på... Klipp, ja, står liksom. Ja, det händer inget liksom. Fast brickor eller... Då kommer du och bara... Ja. Hummergrabbar. Tänkte jag att vi ska i våran skagerröra också. Ja. Då har jag inhandlat från Norge. Det är väl någon liten gubbe någonstans som sitter ute och har skapat en hummergiljotin. Och detta är ju helt enkelt som så att man lägger hummerna. Denna har jag använt på levande hummer när jag steker på stekhällen och anrättar. Så är den jäkligt bra. Då klyver man dem levande istället för att koka dem först. Åh, fy fan. Så steker man dem sen levande. För när de är kokta och man kör dem på stekhällen, då kan de bli lite torra i köttet. Mm. Och sen, helt enkelt, så tar man och... Ni ser, va? Ja. Drar man ner det och så upp lite grann. Jätte. Och i denna nu då, så finns det så mycket gott. Ja, där. Och där tycker jag att ni ska plocka ut så mycket mjukt och gott som möjligt från de här. Ja.
Och här får vi ta klorna, vi kan ju liksom inte... Ja, nej, de kan vi inte skippa. Nej. Alltså, det ser ut som guacamole. Det gör det! Det här är huvudet i guacamole. Och så här mycket gott finns det i klorna, det tror man inte. Ja, oh, jäklar! Ja, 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 ja. Det ser ut som guacamole. Vegansk guacamole för de som vill ha det. Men du tar guacamole så här. Ja, men jag gör det, jag gör det. Ja, jag lägger lite guacamole där. Det är ju lite slabbigt så där, va, men det är... Vi har citronvattnet. Det känns som en pysseldag i skolan tycker jag. Ja, ja, verkligen. Man står och gör såna här påskkärringar med piprensare eller vad det är. Ja, om man skulle bli ekonomiskt oberoende, ja, hur mycket hade man fått betala för att du skulle vara ens privata kock? Precis. Vad hade du tagit för pris? Om jag skulle veta om att du var ekonomiskt oberoende, då skulle jag säga så här, är det kostar 1 miljon per dygn bara. Just det. Bara för dig. Ja, just det, okej. Okay. Så skulle det vara för någon annan, så skulle det vara en annan taxa. Men eftersom det är du, Joppe, så skulle jag göra gratis. Gratis. Åh! Okej! Vår land! Sen tänker jag, har ni smakat på detta? Snälla, äter vi på kräftskiva här? Vänta, ni ska få smaka gratis också. Här har vi en klassisk akvavit. Vi pratar ju en västkustburgare. Allting är från västkusten här nu. Ja. Då blir det en liten akvavit från Fjäre. Ligger i Fjärås utanför Varberg blir det väl. Mellan Varberg och Kungsbacka. Ja, ja, ja. Sånt där. En liten trevlig akvavit. Okej, nu är det shots här. Nu vi går in på det tyngre artilleriet. Ja. Ja, det är ändå fredag. Det är ändå fredag, ja. Och till detta så har vi... Ja, men det där har jag sett. Ja, har du gjort det? Ja, det vill jag testa. Ja, vad roligt. Oh, vad kul att du har sett den. Ja. Ja, det gick upp till. Ja. Så att denna gör jag tillsammans med Oceanbryggeriet i Mölndal som ligger strax utanför Göteborg. En trevlig god lager. Det är en bra enkel lager. I denna så är det lite amerikansk humle, vilket innebär att det är lite citrus i eftersmakerna. En liten grape, lite citrussmak. En lättdrucken god såna här varma dagar som vi befinner oss i nu. Den var lite speciell i smaken, om man ska vara ärlig. Så här, jag är ingen öldrickare egentligen. Jag har inte bra koll på öl. Jag tycker mycket smakar likadant, men det var lite en annan touch på det hela. Vad säger Joppe? Du kan göra. Nej, men den är lite bäskare än en vanlig. Jag måste säga att jag aldrig druckit någonting som smakar likadant. Och jag tyckte att den var superbra. Alltså verkligen. Ja, ja. Det är lite mer svång än en vanlig lager. Ja. Nu tänker jag så här, mina vänner. Ja. Ta nu en rejäl hummerbit innan vi skär ner dem och lägger dem i vår skagenröra. Ja. Så tar vi hummer, vi tar snaps, vi tar lite öl och så känner vi bara vad Skeppsholmen levererar. Mm. Skål på den! Skål på den då! Ja. Ja, just det. Nu är vi igång. Satan. Hur var snapsen? Är ni så här spritkillar eller? Ja, jag gillar ju gin mycket. Vad var det här för någonting? Snaps. Jo, akvavit, en krydda, det är svensk snaps. Exakt, ja. Den, och man känner ju krydden. Ja, försök nu inte smita iväg här. Jag ska bara säga, det här är ingenting. Nej. Men det funkar. Ja. Det funkar liksom. Det funkar. Nere på Öland så att jag, finns det ett Ölandsbröd som innehåller de här, vad heter kon? Det är liksom som... spiskummin kanske? Spiskummin. Ja. Det känner jag ju starkt. Mm. Så det här blir liksom lite Öland för mig. Mm. Sen midsommar på Öland kanske. Ja. Jäklar, ska vi röra. Sen på västkusten då, det lärde jag mig förra avsnittet, så blandar man ljus lager med porter. Då kör vi så här, och nu får ni göra någonting ni inte är vana vid. Vi dricker ju glas här. Ja. Då tar man hälften ungefär. Och så skickar ni lite grann av eran öl här. Då får man någonting som heter, vad det mumma det heter. Man har lager, man har den här djupa, mörka porten. Och då får man någonting som passar väldigt bra till kräftor. Okej, okej. Hej på er, får vi se om det är någon skillnad. Okej.
Okej. Okay. Det roliga när man blir kapten är att allt är nytt. Ja. Det är bara nya grejer. Ja, det är bara frågetecken. Vi snyggar till här och så ska vi sätta igång stekare. Och så ska vi börja trycka igång lite burgare. För jag känner att vi har mycket arbete att göra nu. Ja, absolut. Eller hur? Absolut. Så vi städar undan lite grann och så kör vi igång. Ordningsstädat. Jag tänkte så här. Jag har här lite... Det här är egentligen till den norrländska burgaren. Jag har lite kalixrom här, lite löjrom. Mm. Jag tänkte att vi skulle förära våran västkustburgare med en liten skvätt där också. Ja. Och sen är det burgare. Och vi ska inte göra det mer dramatiskt än så. Att vi ska ha generöst med skagen i den. Mm. Vi ska ha en cheddarost givetvis. Va? Mm. Mm. Här ska jag nu säga att det är inga så speciella hamburgerbröd. Man kan åka runt och nörda ner sig på bagerierna. Ja, de här ser schysst ut. Jag har inte sett dem här faktiskt. Ja, men de är hyfsat. Alltså. Jag tycker de har fått till ett folkligt bra hamburgerbröd. Det början som vi gör nu. Har du testat det förut? Nej, det är förra. Ja. Men hur, alltså det är det som jag tycker är intressant, att du på något sätt vet att det kommer funka. Hur går hjärnan när du liksom gör en burgare? Det gäller ju att skapa de lokala burgarna. Och sen det vi gjorde förra året så var ju det en av de burgarna som man kan vara lite tveksam till. Det hände ju mycket på kort tid. Vi hade en rysk burgare till exempel. Vad sa du? En rysk burgare gjorde vi. Rysk. Kan man göra den fransk idag? Never. Med surf and turf. Nej, kaptenburgaren var den bästa. Exaktamente. I gommen nästan. Ett år senare så ligger jag kvar. Skål. Joppe, plocka ut 3 eller 4 fräscha salladsblad där. Du, det här, är det någonting jag är bra på, då är det plocka ut salladsblad. Kör vi en schysst svensk cheddar. Jag tycker de är jättebra. Sen kan jag tycka att de är våldsamt dyra, de här förpackningarna, så jag blir lite småirriterad ibland, men de är bra. Man får ju lite vad man betalar för. Ja, precis. Det är lite så. Vi kör väl igång, det är väl lite mer med det. Vad är det vi ser där? Är det högre eller? Det är högre. Ja. Mm. Det är... Det ser ut som 120 grams pucka, va? Ja, du får nog pumpa upp den till 125 eller 30. Ja, det är så. Ja, kanske. Ja, jag skulle ögat... Ja, ögonmåtten säger lite mer. Men du kör ingen matfett? Nej. Det behövs inte. Nej. Det jag lät med sen förra gången då, va? Mm. Ni är ungdomar. Ni ska ju alltid ha dubbla pucka. Ja. Eller hur? Ja. Men vi är hungriga. Ni är hungriga, ja precis. Ja. Men då kör vi dubbla pucka. Nej, men så här, det är fortfarande så att det är ditt konstverk. Jag vill ju känna att... Den kommer du känna. Det är inget snack om det. Och vi vill inte få den så här hög heller så att man inte kan ta en tugga. Utan vi vill ju kunna alltså, käka allting. Så om en singelpuck blir bättre så vill jag få och köra det. Nu kör vi 2 stycken puckar på 150 gram per hamburgare. Okay. Så detta blir en 300 grams västkustburgare. Det här är mat. Det här är... Med hummer, havskräftor, insjökräftor. Det är också lite kalixrom i den. Mm. Och här pressar jag inte ner de frimärkstunna heller, utan jag kör dem lite sådär. Ja, jag ser det. Kommer bli en bra yta. Det ser jag ju direkt. Ja. Kör vi lite, där har vi saltet. Lite salt. Och salt är ju viktigt också i en burgare. Är det för lite salt så är det inte alls samma upplevelse. Nej. Peppan på burgare måste ju vara det mest omdebatterade ämnet i hamburgervärlden. Berätta vad då? Är det en del säger att man inte ska det? Eller? Jo, alltså, det bränns inte. 50% av svenska befolkningen säger att det bränns. Ah. Kör inte salt och hälften peppan, kör. Nej, vadå, det bränns inte liksom. Lägg av. Nej, det är bara att köra på. Ja. Jag tror det krävs en väldigt hög temperatur och länge för att det ska brännas. Har du smakat bränd peppar någon gång? Eller? Det är ingen som har känt smaken, eller? Du vet vad det är liksom. Nej, jag vet inte. Jag har förmodligen sagt något annat för 3 år sedan. Du har sagt peppar bränns, men Får man vända på en puck sen när det är dags liksom? Ja, absolut. Det är som är ert jobb. Ni är ju mina hantlangare här. Ja. Eller mina fantastiska gäster. Det finns 2 fackelspålare, ja. Men det här gör jag mer än gärna. Nu står jag här och dricker lite öl så länge, så kan ni ha koll på läget. Ta lite paus så länge. Det här som äter vi först. Kör. Ja, det är bra. Mm. Fuckerspaden är ju... Den är flexibel. Ja. Och det är så underbart. Ja. Du kan böja den. På stekhället med rund. Mm. Att liksom, du får ändå... Jajamän. Det är perfekt. Ja. Oh. Ah, det där var fint. Ah.
Sen Joppe, kan du ladda på med den fantastiska skagerröra i botten? Ja, visst. Den lägger vi bort. Det här är ju helt... Ja, det där blir normalt. Nu ska vi se. Lock. Nu kör vi. Klar. Det var inte redo på. Det här är alltså en akvavits flamberad västkustbörjare. Ja! Nu drar vi upp dem. Så vi får in de halländska sprittonerna in i hamburgaren. Här har vi lite sprit kvar också. Jag kommer ihåg när vi åt ryska viar förra året. Kommer ihåg det? Liksom, och du sa så här, ja det ligger 100 kronor. Ja, kom det 100 spänn i munnen. Alltså om det finns liksom en himmel efter livet, då är det här himmel. Jag njuter något enormt alltså. Ja, det är så jäkla nice. Jag måste bara säga, alltså tack. Det är liksom, jag kommer inte ihåg det vart så jag är så glad. Alltså det här. Alltså, vilka börjar ni? Det var spärsat. Ser ni färgerna? Ja, det här är... Texturen, alltså. Den är... Skagrören är ju liksom showen här. Men det är egentligen bara skagen, kött, ost, sallad, bröd. Så det är ju liksom en... Alltså, skagrören har ju tagit tid. Men annars är det en ganska enkel börjare. Absolut, jätteenkel. Så att gör du skagrören innan, så är det superenkel. Och det är ju liksom ingenting så extra variant man bara kan göra på Skeppsholmen. Det här gör ju man överallt. Ja. Det kan man göra hemma. Och sen tänker jag så här bara... Att vi kör... Ja, det är pinne. Ja. Det är pinnvarning. Pinne. Ja, men det är pinne. För det är 300 gram här alltså. Mm. Vi kan köra i det. Satan, vilken börjar alltså. Nej, det är helt otroligt. Ser du så här? Otroligt. Ser du perfekt den här ser du? Alltså den här är speciell. Vi har höjden på början. Vi har formerna följer varandra neråt. Och vi har det skagerröra uppifrån och nerifrån. Nej, men det är svårt att göra bättre. Alltså, så här, rent visuellt. Locken, alltså toppenbrödet, hade kunnat se roligare ut. Men annars, jag ser ingenting som hade kunnat liksom förbättra den rent visuellt. Det här alltså... Alltså, det... den är helt otrolig. Och jag håller med dig där, Joppe. Skulle kunna svängs förbi något av de här fashionbagerierna, du vet, på Söder eller någonting. Köpte på en riktig maffia hamburgerbröd. Men du vet, vi kommer ner från och vi går den enkla vägen. Ja, går in på Ica, köper Och de är okej smakmässigt, men rent visuellt... Självklart och smakmässigt så kanske jag skulle lyfta sig till ännu högre höjder med ett riktigt gott bröd. Men det här kan inte vara dåligt. Nej, alltså det är helt otroligt. Nu kör vi. 3, 2, 1. Och tata. Tjena. Här står vi. Alltså det här händer ju faktiskt. Alltså, ja, men det här är sjukt. Nej, det är helt roligt. Ja, alltså jävlar. Det var sjukt. Det var väldigt sjukt. Det var otroligt. Det var... Helt otroligt. Den skagen... Jag har aldrig smakat som liknande. Den röran. Det är helt otroligt att du har lyckats få in västkusten i en burgare. Och det smakar ju västkusten liksom. Och burgare. Ja, det är helt otroligt. Det som jag tycker är liksom otroligt är att du har tänkt det här i huvudet. Du har smakat det. Och så har du tänkt västkusten. Och så får du i västkusten i det. Och det blir liksom det. Och det tycker jag är liksom definitionen på ett matgeni. Att du liksom bara alltså, lyckas komponera en sån här burgare. Det är stora ord du säger nu va. Jag tror att man kan skapa en hamburgare från alla regioner över hela jordklotet var man än är. Utifrån de råvaror man har i de regionerna. Skapa någonting. Det här var otroligt. Den slank ner utan något problem. Nu har vi gjort en sån här lite härlig god konstpaus. Vi har städat i ordning här. Vi har låtit den här goda burgaren. Eller vad säger vi om den burgaren vi åt precis? Västkustburgaren. Var det någonting av en akvavits flamberad västkustburgare? Jag tyckte Joppe hade några bra ordval där tidigare när han käkade början där. Det var ju liksom, ja du kan ju droppa det igen där. Det var... Nej men jag tycker att det är helt otroligt att du lyckas få in en, liksom, en amerikansk, en flottig hamburgare. Det är fett och det är ost. Och så kombinerar du det med västkusten. Det är fräscht, det är lite salt, det är havet. Och att de här liksom... Två värdena har gift sig i en hamburgare, det tycker jag är jävligt vackert. Ja, det var... och jag tyckte att den var supergod och jag har aldrig smakat någonting liknande. Det är nog så jag skulle summera. Jag håller med till 100%. Men det är ju det som är också lite grann när jag tänkte då när jag bjöd in er till denna kräftskiva, surströmmingsskiva, vad vill säga. Liksom, hur ska vi kunna implementera de här gamla goda fina traditionerna i er ungdomar? Vad ska ni ha för minne med er i livet? Här bakar vi in en kräftskiva i en god juicy burger och ni bara liksom, wow,
Mm. Det här är ju kräftskiva på riktigt. Ja. Och det blir också mer mat än att man sitter och bara trycker i sig massa kräftor under lång tid. Man kombinerar det medan man skalar ihop till sin skagen så kanske man också stoppar in lite grann emellanåt och så, så blir det bra kräftskiva. Verkligen. Och att, jag menar, nu är det inte alla som har sånt här stekbord, men du hade kunnat göra det till flera personer. Alltså, tänk dig att vi inte kör dubbel, vi kör singelpuck. Så gör du en stor skagerör, precis som vi gjorde. Alla hjälps åt. Då kan du göra det här till ett sällskap på liksom 15 pers utan problem. Ja, absolut. Så att jag menar, det kanske är nya kräftskivan vi har fått här. Ja, absolut. Alltså, för kräftskivor är oftast mycket alkohol. Så är det. Och ganska lite mat. Mm. Det är okej, mycket vitt bröd och några få kräftstjärtar rent historiskt. Men kan man baka in lite mer protein i det, man får in lite burgare, då orkar ju man också hålla på under en längre tid. Det blir mycket trevligare party också. Mm. För traditionella kräftskivor i varje fall, det vet jag liksom hälften av deltagarna, de ligger och sover under bordet före 8:30. så att, och det är också att man inte får i sig så mycket mat, så är det. Såklart. Men då kommer vi osökt in på det, vi är ju inte här idag bara för att njuta en hamburgare, utan vi ska ta två hamburgare. Och då går vi in i den norrländska myllan och så ska vi skapa en norrländsk hamburgare som ligger i tiden. Mm. Och idag så är det faktiskt surströmmingspremiär den 18 augusti. Vilket innebär att då går startskottet för alla surströmmingslovers över hela Sverige. Ja, det kan inte vara många. Det är en begränsad skara. En handfull. Ja. Då är det helt enkelt så. Självklart så tar vi en kall Norrland till detta. Klart, det blir Norrlands. Ja, det här är trevligt. Det här är genomtänkt i minsta detalj. Ja, verkligen. Ja, ingenting sker av slumpen. Ingenting. Nej. Och Norrlands är ju, det är ju verkligen, det är en klassiker som alltid fungerar. Mm. Jag tycker någonstans här också, vi har en gammal Norrlands akvavit. Nu har vi avnjutit en modern akvavit från Fjärås. Mm. Och nu kommer vi in på en Norrlands akvavit. Ja. Ska vi ta en liten innan vi öppnar burken? Ja, innan vi kör igång? Men det måste vi göra, verkligen. Då rullar vi på, då har vi Norrlands akvavit, vi har Norrlands guld i glaset. För de som inte vet, akvavit, alltså vad är det, är liksom definitionen av det? Nu har jag druckit några akvavit innan du ställer den frågan och du begär att jag ska ha ett svar. Ja. Nej, men du säger gammal, det är klassisk kryddning med lite spiskummin och sådär. Det är ett kryddat brännvin är det. Okay. Och akva, det är ju vatten på franska och vit, jag vet inte vad det är. Men kryddat brännvin, det är good enough för mig. Ja, precis. Det är good enough. Ja. Och det finns även danska, Ålborg och sådär, det är också kryddade akvavit och sådär. Så att det är väldigt nordiska så. Ja, det känns skål för Norrlands. Skål för Norrland. Ja, det är Norrlands. Ja. Den vet ni hur ni smakar. Ja. Men Norrland är alltid en Norrland. Ja, exakt. Och så ska vi se vad en... Vi biter av den nu. Biter av den innebär... Nej, du vet inte vad biter av är. Skål, skål på hela. Skål, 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 skål. Ja. Okay. Ja, men där kommer Ölandsbrödet igen. Ja. Nu är det midsommar på Öland. Ja. Ja, men det är verkligen, vad sa du att det var, spiskummin? Spiskummin är det ofta i en akvavit. Ja. Okej, grabbar, nu ska vi jobba. Ja. Nu ska vi göra en dressing till våra norrländska hamburgare. Ja. Vi har av den majonnäsen jag slog i morse. Ja. Så ska vi lägga in messmör. Vad rejäl krick det där. Och nu får du blanda ordning där. Nu får du ta på dig äran på denna sen. Nu kör vi ungefär 50-50 gammaldags messmör tillsammans med majonnäs. Skillnaden på gammaldags messmör och vanligt? Det var lite mörkare, eller hur? Ja, alltså jag är en sån enkel konsument. Jag går ut i affären så ser jag gammaldags. Så köper jag det per automatik. För jag tänker, ja men det där är säkert på riktigt. Just det. Och sen tänker jag att vi stannar där. Smaka av den lite grann om du vågar. Och bara testa och se om det kan vara någonting. Okej. Okay. Ja, nice. Den kan vara bra som en grund, eller? Ja, absolut. Och sen tänker jag att vi kör på, vi kör på burgarbröden. Jag kan säga att bröden är någonting jag ofta misslyckas med när jag är hamburgare. För jag glömmer alltid att rosta av dem innan. Det kommer jag på efteråt när jag smashar klart allting. Och just det, bröden måste man ta. Ja, just det. Det är viktigt.
Det är jätteviktigt. Ja. Det får liksom, man förseglar ytan, man bränner av ytan så att de inte saggar ihop sig. Så. Ja, ja. Här har vi en Boxholms, en kryddost med spiskummin och nejlika i den. Så det är en ölandsost? Varsågod, smaka. Den lägger jag fram ett tag sen och gottar till sig här på riktigt nu. Sen har vi Västerbottensost. Alltså vi tar Västerbotten istället. Du kapten, medan du jobbar här. Ja. Surströmming. Ja. Alltså, vi måste snacka lite om det. Ja, vi måste snacka lite om det här. Det här är ju ändå liksom den här burgarens liksom show. Sill, strömming, surströmming, inlagd sill. Mm. Vad är surströmming? Surströmming är ju ett riktigt gammalt sätt att konservera fisk som vi har gjort i årtusenden till och med kanske också. För det handlar ju om förr i tiden att konservera mat för vintern. Mm. Så att man har mat att leva på vintern när det är liksom 2 meter snö och det är kargt och jävligt. Så. Förr så grävde man till och med ner det i gropar, surströmmingen, och konserverade, så, liksom bevarade. Nu är inte jag någon jätteexpert på det, men det är ju en saltad strömming som är inlagd då. Mm. Och den är ju jäst, det är ju en jästprocess som gör det. Medans kräftor till exempel, kräftkalas, det kanske var borgerligheten, de lite mer förmögna människorna som åt kräftor för, så att säga. Medan surströmming, det är ju vanliga människor och ätit det i alla tider. Så. Och skillnaden på det här och sillen som du ätit på midsommar, vad är skillnaden? Det kommer du att märka. Okej. Okay. jag är ju någonstans en förhoppning om att det här ska vara typ som sill. Jag är jättefan av, men det går ner liksom. Bröden perfekt rostade, då känner jag någonstans att vi kör igång med burgarna. Ja. Eller solen har ju kommit hit, vi har ju satt på solglasögon här också. Ja, men det gjorde jag av anledning. Ja. Nu kör vi 6 stycken puckar igen. Och det är ju rejäla bitar som vi använder. Det här ljudet, vi har att folk brukar somna tidigt av regn. Ja. Vad hade du eller hur? Sagt om att somna tidigt av det här? Det här pågår hela natten. Vad hög steken. Jag blir nervös om det fortfarande inte är sånt här. Ja, nej men alltså, för jag vet inte när den kommer in. Jag tror den kommer komma mot slutet som en final pass. Ja, du tror det? Ja. Jag respekterar ändå kastrullen. Men du har så jäkla mycket schyssta prylar. Ja. Varför inte en smasher? Mycket relevant fråga. Jag kommer här, kvinna. Vi bor på 44 kvadratmeter. Vi har ett litet kök som är liksom 8 kvadratmeter. Varje skåp innehåller exakt det som vi behöver. Mm. Sen har vi en stor och härlig tomt. Vi har stora terrasser. Vi har jättefina ytor där vi är ute under säsong då. Men vi får inte plats med smashier. En kastrull kan man koka ägg i. Man kan koka potatis i det. Man kan använda den till mycket mer. Vill du vara med så här? Ja, okay. Jag kommer lösa en smashier till dig. Ja. Med en liten kapten-touch på den. Ta vad det nästa gång vi ses. Nej, men jag tycker det är coolt att du kör det. Ja, det är respekt. Det är respekt. Men ett smash igen från dig, alltså jag har svårt att säga nej till det. Kärleken i maten och det är knast. Att bara somna in till rätt. Ja, visst. Ja, det är det problem. Ska vi skapa en ljudbok med detta? En ljudbok? Ja, eller hur? Somna med kaffe och mat. Precis. Och liksom alla människor. Det här är majoriteten. Ja, verkligen. Det är klockrent. Det är klockrent alltså. Ja. Det är så jäkla bra. Det är bra. Det är så perfekt timing här. Ja, det är superbra. Och det är också den här fluffigheten och luften emellan så att de är inte kompakta utan att värmen går igenom dem så perfekta. Ja, nu ska vi se. Hur var det att göra? Ta 3 stycken med kryddosten och 3 med västerbottensosten. Ja. En på varje punkt. Liksom. Ja, men det är han lägger på ostar. Han är ju ett väldigt viktigt arbete så gör jag också ett viktigt arbete. Okej. Okay. Ja, men vi har ju alla våra arbetsuppgifter här på detta soldränkta Skeppsholmen. Nu ska jag förvarna er, säger kamerakvinnan. Okay. Ja. Vi ska flambera dem i Norrlands akvavit också. Nu backar vi. Nu backar vi. Men nu är det här. Wow! Oj. Se nu hur gott de badar är, marineras in i den norrländska elden. Vi vill nästan få elden. Ner den där lite. Ja. Här, bada. Låter de bada runt här i spriten, låter bränna av sig lite. Här stänger jag av hällen. Ja. För vi har så mycket värme ändå så att det är bara upp med dem.
låt dem ligga här uppe. Ja. Vila lite grann. Och nu! Åh, nej! Ja, okej, vi kör på dressingen först då. Det skjuter ju bara problemet. Ja, jag vet. Alltså, för de som kollar, ja. Det där ser inte jättegott ut, men både jag och Joppa har testat det här och det var väldigt gott. Ja, det var det. Bara för att göra det klart för folket liksom. Och jag kan avslöja, jag bara smakar på det i min hjärna. Okay. Så det var roligt. Ja. Så ni är mina lärdjur. Min hjärna verkar kunna smaka, det har vi lärt oss. Ja, det är helt otroligt. Vi ska ha en salladskvist också. Ja, just det. Det var jag som var bra på det. Och det är nu det händer. Det är nu det händer. Okej, men det här måste ju verkligen folket få se. Nu måste vi göra det. Varje år så köper jag surströmming och stoppar in i kylen så jag har till året efter. Och du äter det varje år? Ja, så den här burken köpte jag förra året efter kräftskivepremiären. 50% rabatt. Ja, då är det lite street smart så där. Man får ju vara det, liksom passa på att köpa. Och det kan jag säga, det var ett lyckokast. För att i år så är det strömmingsbrist. Mm. De får 10% av fångsterna sådär, så att det... Men alltså, är det dyrt med susen? Nej, alltså absolut inte. En sån är, jag vet inte, 60-70 spänn eller sådär. Så det är inga större pengar. Och då tänker jag så här att det här är denna halva priset svinsmart. Ska vi se om den är så svinsmart? Då kör vi den. Ja, där gick den. Nu, den första, den åkte rätt upp. Ja, det där... Åh, herregud! Åh! Åh, vänta! Jag tror att jag känner dig. Åh, vänta! Oj, det luktar ju... Och här tar vi upp denna goda. Nu har vi våra burgare. Får inte ligga för mycket här och gotta sig. Och då gör vi som så. Vi ska ju skapa en riktig burgare. På ett modernt sätt har vi kommit överens om. Ja. Det var ju det. Och då tänker jag så här. Jag lägger dem så. Fan, det luktar avlopp av det. Jag vet inte det. Är det inte avlopp det luktar? Ja, lite grann så. Hur, alltså, gillar du det här? Du njuter av surströmming. Det här är min... För att visa min kärlek till det norrländska kulturarvet. Det här är på riktigt. Det här är mat på riktigt. Det här är... Ja. Det är som falukorv och makaroner för mig det här. Okej. Och nu ska vi göra någonting speciellt. För som ni ser nu så har jag 3 stycken filéer. Va? Vi drar i lite olja. Och det vi ska göra nu är att vi ska fritera surströmmingen. Ja, fan. Är ni med? Stek bort alla smaker. Döda allting som finns. Ja, ja, det här är bra. Ja, det var ändå lite så här. Ja. Lite diesel. Ja. Alltså, du gör allt på det här stekhället. Ja. Allt. Och här, mina vänner, vi bygger ihop den här. Ja. Vi har kryddost, vi har västerbottensost i varsitt lager. Lite lätt friterad surströmming. Har du gjort det här förut? Nej. I min hjärna har jag gjort det. Som allt annat. Så här är jävla karusell. Jag tar upp det. Jag lägger det här på. Jag tänkte här om dagen. I min hjärna som vanligt då. Picklade lingon. När blir det omodernt? Men nu har vi druckit lite grann här. Så att egentligen skulle jag vilja ha lagt dem emellan lagret där. Någonstans. Men vi lägger dem där uppe nu. Ja. Picklade lingon i 1-2-3 lag. Inga konstigheter med det. Ja. Lite kalixrom också. Ja. Ni är med, va? Ja, jag är med. Och det skulle också ligga ett lager under det här. Och då gör vi väl som så att vi lyfter upp och så stoppar vi in en generös tesked i varje lager. Ja. Den skeden vi har där, den kostar ju i varje fall en 100 här också. Ja, det är så? Ja. Okej. Så att det som ligger kvar i burken där nu, det kostar ju... Ja, men det är en femtelapp. Det är en femtelapp. Och vi kastar inga pengar naturligtvis. Nej, det gör det inte. Vi kastar bara 20 här. Det kan vi göra. Och är nu då någonstans så har vi denna norrländska burgare. Ja. Liksom handen på hjärtat så här, nu har vi börjat komma fram till slutet. Så här. Men känner jag surströmming är någonting så här liksom, när vi springer hem till mamma och säger att vi vill inte vara med om detta längre. Eller doftar det verkligen illa? Nej, men alltså, jag vet inte om det är liksom det här alltså, eller om det är burken som ligger öppna där. Det luktar inte jättegott. Nej, men jag tror ju, jag är tacksam för att du stekte den. Ja. Alltså verkligen, friterade till och med. Men så här, och jag är också tacksam att det är väldigt mycket andra smaker som kanske till och med tar över det. Lingonen, jättebra. Ja, lingonen är bra. Den är väldigt bra. Tack. Men alltså allt annat också. Spriten så... också kanske. Ja, spriten. Det kan underlätta. Ja, det gör det. Jag tror nästan jag kommer köra en halva här alltså. Ja. Ja, nu händer det. Alltså det är, this is it. This is it. Ja, jag hugger i här nu då. Ja, men hur kör vi? Alltså, nu är det surströmmingsskiva. Surströmmingspremiär. Nu är det skål. Nu kör vi. Ja, bra. Ja. Skål. Mm.
Jag fick en rejäl bit. Jag fick en rejäl bit. Nej. Nej. Jag är ledsen, men nej. Den där biten, jag fick en, alltså, en rejäl fyrkant verkligen. Vad tyckte kaptenen? Jag passar. Du... alltså jag vågar inte ta den här tuggan. Som, alltså jag ser ju surströmming där. Jag kör en till här då. Jag skulle vilja säga så här. Att tycker man om surströmming, okay, så är detta en episk burgare. Vi har sötsman från Majum tillsammans med smöret. Sen har vi syran från lingonen där, picklade lingonen. Men jag tror att vi skulle stannat där. Ja, alltså... Kryddosten är bra också. Allt var spriten väldigt... var bra innan vi drack innan också. Ja, nej, men alltså, jag tyckte början var... Alltså den var rolig och det var något helt nytt. Men så fort jag kände surströmmingen, då flög jag från 100 till 0 liksom. Men alltså hade den inte kunnat behövt någon till fräschör? Eller Joppe, vad fan säg som det är. Skulle vi ta bort surströmmingen skulle den varit jävligt bra. Ja, det är nog det. Det är nog det. Alltså, jag känner att den är kvar i munnen. Men att den är så... Alltså, det var inte mycket surströmming, det var liksom efter att du hade friterat. Och ändå att den liksom kommer igenom. Ja, den kommer igenom bra, kan jag säga. Jag kan säga att det var en väldigt, väldigt speciell burgare. Jag ska ju inte recensera min egen burgare nu, men... Vad känner vi? Är det någonting det här, att recensera? Det här var nog bland det mest speciella jag har käkat inom en burgare, om jag ska vara helt ärlig. Surströmming på burgare, tror jag... Nej, det är ingenting jag har sett i min mun igen. Nej, och ska du ha surströmming, är det ett måste, så skulle jag säga att du behöver få upp liksom syran och fräschören ännu mer. Alltså, lingonen var inte tillräckligt. Right. Om du ska ha surströmming, men hade du tagit bort den så hade det nog varit jäkligt fin som den var. Men den är, jag tycker att den här fungerade lite nästan som ett dessertvin. Förstår ni vad jag menar? Den är ju liksom en ett sött vin som du inte kan klunka speciellt mycket av. Men det kan vara jäkligt god när du klunkar. Och det här skulle jag säga är liksom hamburgarnas dessertvin. Att liksom bara några tuggar sådär. Jag tror att till nästa gång, nu kanske det kommer bli någon nästa gång, va? Det vet man inte. För det, men det jag hade förberett här. Mm. Jag såg det där. Det är ju mandelpotatis. Ja. Vi skulle skiva till ett lager med mandelpotatis. Vi skulle ta lite gul lök. Mm. Som man också har nolla. Vi skulle köra till lite gräddfil kanske. Mm. Hamburgare 2.0 med surströmming 2023. Mm. Mm. Där kommer det att ske en viss utveckling. Det här var ett embryo hur man kan laga en hamburgare på stekel, skulle jag vilja säga, med surströmming. Ska vi runda av det här spektaklet? Ja, vi har käkat två väldigt intressanta burgare, kan jag meddela. Varav den första var bäst. Den första var den var supergod, alltså den var riktigt nice. Ja, det var ju otippat. Ja, men ändå att, liksom att få äta någonting som du aldrig, du har inte ens varit i närheten på att smaka någonting liknande innan. När händer det? Du äter ju bara saker som du tidigare liksom, du känner till. Så att jag tycker att det här var superhäftigt. Och första gången för mig att käka surströmming. Ja. Även om den var friterad, det var lite snällt sådär. Ja, jag vill skåla och säga tusen tack för att du bjöd hit oss. Absolut, det är jag som tackar att jag fick förmånen att bjuda hit er på ytterligare två stycken speciella hamburgare som man kan laga på stek eller. För allting behöver inte bara vara en smashburger med en ostskiva och liksom, ni vet, en vanlig dressing så, utan vara lite kreativ. Och det är ju det absolut vi kan skicka med alla tittare på detta. Var kreativa, hitta på egna saker, för det är egentligen inte svårt, är det inte. Bra råvaror i grunden. Kör på bara och var lite kreativ. Stå ut i det fria så här. Vi har varit på västkusten. Vi har varit Norrland. Vi har varit Ryssland. Vi har varit i Frankrike. Och vi har varit Sverige. Kaptenens... Jag skulle vilja säga att den är lite Karibien kanske. Om jag sådär. Så att jag menar, vi har ju 100 plus ställen att utforska. Och jag vill gärna göra det. Så att om ni uppskattar att se fler ställen som kaptenen bjuder på, så jag är på. Ja. Kommentera gärna och se, så får vi se vad vi hittar på i framtiden. Vi har ingen aning så, utan det här, det var vad vi kunde bjuda från Skeppsholmen idag. Så med det sagt så vill jag säga tack igen. Så ska vi skåla på det. Så säger vi hejdå till allihopa. Hejdå. Hejdå. Skål, killar. Hejdå. Norrlands. Ja, det är bra. Eller hur? Fina rackan. Skogen. Det känns. Ja, verkligen. Skogen.